Härligt, Jocke! Fan, vad kul! Ja. Perfekt! Jag kan. Det kan du. Fortfarande. Var kommer du från? Där uppe. Jaha. Jag hörde hur det brakade till som fasan där uppe. Det är inte nu jävlar. Så kom jag på, fan just det, jag såg en älg. Ja. Sen så kom han, så fick jag syn på honom, så gick han bortåt här. Vågen. Och så ser du att det är en jönbuske som står där. Ja. Där gick han ut. Så kom han hit 10 meter ungefär. Så ställer han upp sig med bredsida. Och då löper jag. Ja. Så att, men jag såg att det var en galt där. Så jag tänkte, fan, det är lika bra att skjuta. Ja. Så jag har inte kollat, det var åt det här hållet han stod. Ja. Jag ska se. Hur det ser ut. Ja, men det ser väl skapligt ut. Det är så skitmatt. Ja, det ser. Men vad kan det vara, 130? Sotan här, eller? Jag tar ut så mycket jag kan då. Om du undrar så tar. Gör det. Jag har dock aldrig sotat. Har din lampa kanske? Ute på en gris, men det är ju samma princip. Får du ha den nu då? Gud vad blodigt det ska bli. Fan, du har grillsommaren redan nu. Ta det ben. Det var mycket skärpa kan jag säga. Lite halvsanning här i sig. Oh, du vill behålla dem då? Bra, du har skött 10:15 tror jag. Ja, det är jättejust. Han satt i tornet där, vet du. Där Emil satt. Nej, du var inte. Ja, precis, precis. Ja, jag har ju mat i munnen för fan. Vad är beta? Ska du skjuta på 130? Nej, inte nu fan. Jag kan inte skjuta på det här hållet. Men jag slundar. Vänta, vad fan. Jag har skjuta på 130. Jag vet inte hur jag fan. Men saken har jag gjort. Jag har lite enig. Ja, fan, det är ju. Nu har jag den här. Den här. Så och så. Snorren så att säga. Det är det jag menar, det är så skönt nu när den inte växt upp så jävla långt. Men från början tänkte jag fan. För på huvudet ser den inte så galt ut. Nej, verkligen inte. Jag något. Men var det som man skulle in kroppen då? Var det ja, så var det. Bringa det. Bring it on. Jag like to say in lite ljus i. Vad gör vi? Axel hjälper till lite mer. Vi tar något andra hållet. Nej, men. Det är fem.
Det är fan inte mycket att göra åt ändå.